Do you feel like you don't speak enough Swedish? That you need to know more words? Then stick around. With these lessons, you'll pick up some of the most common words in just a few minutes. Now, this video is a small portion of our learning program. To get the full lessons, translations, and Fluency Fast study tools, click the link in the description and sign up for your free lifetime account. How was your day? Hur var din dag? Hur var din dag? Where is everyone? Var är alla? Var är alla? What's for dinner? Vad blir det för mat? Vad blir det för mat? Call me if you need anything. Ring mig om du behöver något. Ring mig om du behöver något. I'll be back tonight. Jag kommer tillbaka ikväll. Jag kommer tillbaka ikväll. Do you need anything? Behöver du något? Behöver du något? I'm leaving now. Jag går nu. Jag går nu. The TV isn't working. TV:n fungerar inte. TV:n fungerar inte. There's no toilet paper. Det finns inget toalettpapper. Det finns inget toalettpapper. What time is breakfast? Vilken tid är frukost? Vilken tid är frukost? Do you have a reservation? Har du reserverat? Har du reserverat? I have a reservation. Jag har reserverat. Jag har reserverat. How many people? Hur många personer? Hur många personer? It's only Tuesday. Det är bara tisdag. Det är bara tisdag. Today is Wednesday. Idag är det onsdag. Idag är det onsdag. It's already Sunday. Det är redan söndag. Det är redan söndag. Monday is the worst day of the week. Måndag är den värsta dagen på veckan. Måndag är den värsta dagen på veckan. What day is it today? Vad är det för dag idag? Vad är det för dag idag? The day after tomorrow is Friday. I övermorgon är det fredag. I övermorgon är det fredag. It ends in 30 minutes. Det slutar om 30 minuter. Det slutar om 30 minuter. She'll be here by 7 p.m. Hon kommer att vara här vid 19:00. Hon kommer att vara här vid 19:00. The flight will arrive at 8:45 p.m. Flyget kommer att anlända 8:45 på kvällen. Flyget kommer att anlända 8:45 på kvällen. It looks like it will take about 30 more minutes to get there. Det ser ut som om det kommer ta ungefär 30 minuter extra att komma dit. Det ser ut som om det kommer ta ungefär 30 minuter extra att komma dit. We'll arrive 30 minutes early. Vi anländer 30 minuter tidigt. Vi anländer 30 minuter tidigt. He's leaving now. Han går nu. Han går nu. Let's leave in 20 minutes. Vi åker om 20 minuter. Vi åker om 20 minuter. Can we leave around 6? Kan vi åka runt 6? Kan vi åka runt 6? Be here before noon. Var här innan 12 på dagen. Var här innan 12 på dagen. It's almost dusk. Det är nästan skymning. Det är nästan skymning. It's midnight.
Det är midnatt. Det är midnatt. It's noon. Klockan är prick 12. Klockan är prick 12. It's 3:00. Klockan är 3. Klockan är 3. What is a good time for you? Vad är en bra tid för dig? Vad är en bra tid för dig? Have you done this before? Har du gjort det här förut? Har du gjort det här förut? What do you do in your spare time? Vad gör du på din fritid? Vad gör du på din fritid? What's your hobby? Vad är din hobby? Vad är din hobby? I play the guitar. Jag spelar gitarr. Jag spelar gitarr. I'm sorry for your loss. Jag är ledsen för din förlust. Jag är ledsen för din förlust. Congratulations. Grattis. Grattis. Please sit down. Varsågod och sitt. Varsågod och sitt. Come in. Kom in. Kom in. That was so thoughtful of you. Det var väldigt omtänksamt av dig. Det var väldigt omtänksamt av dig. You shouldn't have. Du skulle inte ha. Du skulle inte ha. Welcome. Välkommen. Välkommen. Do you have any kids? Har du några barn? Har du några barn? I'm American. Jag är amerikan. Jag är amerikan. Are you going on vacation? Ska du åka på semester? Ska du åka på semester? Do you have an appointment? Har du bokat tid? Har du bokat tid? I feel sick. Jag känner mig dålig. Jag känner mig dålig. I don't feel well. Jag mår inte så bra. Jag mår inte så bra. I think you can do it. Jag tror att du kan göra det. Jag tror att du kan göra det. Want to speak real Swedish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at swedishpod101.com. I'm sorry. Förlåt. Förlåt. Don't worry. Oroa dig inte. Oroa dig inte. It's okay. Det är okej. Det är okej. Please. Snälla. Snälla. Please forgive me. Snälla förlåt mig. Snälla förlåt mig. I really appreciate it. Jag uppskattar det verkligen. Jag uppskattar det verkligen. Thank you. Tack. Tack. You're welcome. Varsågod. Varsågod. Make yourself at home. Känn dig som hemma. Känn dig som hemma. Hello. Hej. Hej. Good morning. God morgon. God morgon. Goodbye. Hej då. Hej då. Long time no see. Det var länge sedan. Det var länge sedan. Good evening. God kväll. God kväll.
Sorry to keep you waiting. Förlåt att du fick vänta. Förlåt att du fick vänta. Wait a moment. Ett ögonblick. Ett ögonblick. Hello? Hallå? Hallå? Really? På riktigt. På riktigt. Help. Hjälp. Hjälp. I don't like it. Jag tycker inte om det. Jag tycker inte om det. I like it. Jag tycker om det. Jag tycker om det. Delicious. Utsökt. Utsökt. Awesome. Ballt. Ballt. What is it? Vad är det? Vad är det? Where are you from? Vart kommer du ifrån? Vart kommer du ifrån? How old are you? Hur gammal är du? Hur gammal är du? What's your phone number? Vad har du för telefonnummer? Vad har du för telefonnummer? What time is it? Hur mycket är klockan? Hur mycket är klockan? This is for you. Det här är till dig. Det här är till dig. I'm good. Jag mår bra. Jag mår bra. How have you been? Hur har du haft det? Hur har du haft det? How are you? Hur mår du? Hur mår du? Nice to meet you. Trevligt att träffas. Trevligt att träffas. It's difficult. Det är svårt. Det är svårt. Once again, please. En gång till, tack. En gång till, tack. I don't understand. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Slower, please. Långsammare tack. Långsammare tack. It takes about 30 minutes by train. Det tar ungefär 30 minuter med tåg. Det tar ungefär 30 minuter med tåg. I want a bottle of water. Jag vill ha en flaska vatten. Jag vill ha en flaska vatten. I live in Los Angeles. Jag bor i Los Angeles. Jag bor i Los Angeles. My vacation starts in 2 weeks. Min semester börjar om 2 veckor. Min semester börjar om 2 veckor. I've changed. Jag har förändrats. Jag har förändrats. I won't do it again. Jag ger inte om det. Jag ger inte om det. This weekend I'm going to the movies. Den här helgen ska jag på bio. Den här helgen ska jag på bio. What are you doing this weekend? Vad ska du göra den här helgen? Vad ska du göra den här helgen? I'll have time next week. Jag har tid nästa vecka. Jag har tid nästa vecka. I'm busy this week. Jag är upptagen den här veckan. Jag är upptagen den här veckan. Ready to start? Redo att börja?
Redo att börja? You're handsome. Du är snygg. Du är snygg. Remember, here's what you can do to learn all of these words by heart. Drill these words with our spaced repetition flashcards, which will help cement these words into your long-term memory. Save them to the word bank, your personal vocabulary collection, where you can print out your own study sheets, or review the words with our looped vocabulary slideshow, and play it until you know all of the words. So click the link in the description right now and sign up for your free lifetime account to get these lessons and study tools.